lyssna på mig nu. Du är en dubbelspelare. Och jag förstår dig. Det känns som att du upplever allt det här första gången. Är det bra eller dåligt? Jag vill diskutera, bara lägga ner det där. Vad menar du? Jag menar bara att lika barn läcker bäst. Vem är det som har garderoberna? Kan du hämta han? Du blir inte intresserad. Spelar ingen roll. Hämta han som har garderoberna, säger jag. Du jobbar för Abdul Karim. Ni har gått ihop med Jorge för att ta in ett stort parti varor. Det här är en ny värld för dig, eller hur? Det är inte många som vet att den finns. Men det finns också en baksida. Och den är skoningslös, Jive. Du ska inte tro att du känner dem du jobbar med. Jag har varit med länge. Och det som händer nu är att folk blir giriga och nervösa. Och bakom ryggen på varandra. I den här branschen tänker alla på sig själv och cashen i första hand. Det borde du också göra den här gången. Huh?